Banda Aceh lu. Dukan pemain. Duto dan Simpang Surabaya. Gotan Bato. Bato. Kedai shopping. Aperet. From Simpang Surabaya di Bato, oke? Saya dukan terima pam bensin. Bensin dulu, ini olia mobil, olia bil, ini. Ya, from pom bensin ungefär 100 meter väster. Det står min bild där. Kanske 100 meter, inte mera, okej? Masih jauh. Oh, nee. Dia mikir katastrof. From Surabaya, kiri. Gotan Bato, oke? Saya tukang terima pam bensin, oke? Olia bil. From pam bensin, arah terminal bus. Sen from bensin, ungefär 100 meter, den affären lite mer affären i fyra affärer. Det står mitt namn den, okej? Västersidan. När kommer du hit? Okej, jag väntar. Efter du kommer till pambensin, du kommer slow, okej? Jag ska stanna nära Gotland. Okej, tack. Hej.